Hur känns det? Det känns bra. Mm. Allting kändes väldigt, väldigt bra fram till att jag skulle skära rödingen. Då hade jag lite problem med skärmaskinen. Men den ville inte riktigt som jag ville. Okay. Den var lite för kort. Men det funkar bra. Smakerna sitter där. Kan du berätta lite om rödingen vi har framför oss? Rödingen är en fjärdedel är sockerhalstrad med en krydda som heter chichimi togarashi. En japansk kryddblandning. Mm. Vända upp den med fänkålstill. Mm. Och de andra delarna är bara saltade. Rullar om och bakar till 35 grader. Kyler och sen skär jag. Mm. På där är kalixlöjrom. En sojamajonäs med ingefära och pepparrot. Picklade shiitakes. Mm. Och skinnet då som är torkat och uppkryddat. Ett pocherat primörägg. Som är pocherat i fänkål, blåstång och chichimi. Oj, oj, oj. Kroketter där jag har använt slagen och rökt. Mm. Blandat med Västerbotten och potatis, ägg, grädde. Såsen har jag byggt ifrån skroven som jag har lättrökt. Tillsammans med ättika, lite shiitake och blåstång. Mm. Purén är rotceller och vinteräpplen. Och koka i smör. Och sen så för att förtydliga det har jag rivit rotselleri och äppeltärning som friterar. För att få lite olika konsistenser. Och så fänkålsallad och inkokt fänkål. Och såsen då? Såsen är utav skroven som jag har lättrökt och byggt med. Bara kokat en fond på det. Och smakat upp med shiitake och blåstång. Mm. Och ättika. Just det, det är där kom syran kommer ifrån. Ja, exakt. Jag tycker ättikan behövs till fisken eftersom det är så pass fet fisk. Mm. Och sen så försökt blanda lite de asiatiska smakerna tillsammans med de svenska klassiska. För att få en härlig brytning på det. Väldigt goda smaker. Mm. Ja. Det här valet du har gjort nu att använda asiatiskt eller japanska som även då Leo har gjort lite grann. Är det en slump ni tränat tillsammans eller har ni påverkat varandra i den riktningen? Vi har jobbat tillsammans i några år. Båda har ju asiatiskt, har vi jobbat med ganska mycket utomlands och sånt. Så för mig är den där asiatiska jag använder är ganska likt det svenska. Alltså om man tänker grundsmakerna, då syror och sältar och sötman. Alltså man använder på olika sätt. Och så lite hetta. Många pratar liksom asiatiskt och säger de att det ska vara så jäkla starkt. För mig är det mer aromatiska smakerna som ska komma fram. Ja, det känner man här. Det är ju väldigt smakigt allting. Det är liksom det lilla som ligger i bakgrunden. Men att man får en helhet i det. Och så valde jag då att göra hjorten att lite mer klassiskt svenska smaker. Ja, berätta lite mer om den. Hur var det i morse när du såg råvarukorgen? Jag tyckte det var fantastiskt roligt. Lite besviken på att det inte fanns någon rökspån. Jag ville röka innefilén och göra sovas ungefär. Men annars så hade jag en grundtanke som jag höll mig till. Och ja, men fick ungefär de grönsakerna jag hoppades på. Och försökte liksom binda ihop rätten bland ganska få grejer. Vi får ställa samma fråga som vi ställde till de andra. Kände du att det var för knappt med just 10 stycken råvaror? Eller var det lagom? Nej, jag tyckte det var lagom. Ja. Absolut. Jag valde ändå... Två av de råvarna var det örter. Ja. Jag ville hålla det ganska tajt med kanske morot och lök. Vill jag bygga hela rätten runt. Ja, ja, det är jättebra. Ja, vi tycker båda rätterna var riktigt, riktigt bra. Nu får du vila lite grann. Och sen så om någon timme sådär så får vi veta. Pratar vi mer. Toppen. Stort tack, bra jobbat. Bra jobbat Martin. Varma applåd till Martin.